och häst. Ja, det här är då provköket. Ja, jag ser väl det. Det ser lite trevligt ut. Ja, det gör det. Vi är i full gång här och vi tänkte först få visa för er hur man gör några trivsamma aladåb. Jaha. Jag har först en aladåb här. Den här har tyvärr inte stannat än, men den stannar väl om några timmar. Jaha, det är en sådan som de använder vid seismologiska institutionen i Uppsala. Ja, det ger alltid utslag. Här har vi en sak som vi, jag tycker alla skulle kunna verkligen göra. Vad är det? Är det en tärningsaladåb? Det är den gamla, hederliga... Aladåben, den är inte dum den. Den är inte dum. Den påminner mig om gamla Ebba på Stadshuskällan. Hon kunde laga aladåber. Det var väl så roligt att höra. Ja. Ja, i varje fall så är det den här aladåben, den gör man med vanliga tärningar som ni vill. Och jag kanske får visa hur ni ser alla tärningarna igenom. Kan man spela med den? Kan man spela med den också? Det går alldeles utomordentligt. Ja, ska man då sen dekorera den så kan man på ett piffigt sätt använda sig av undulatägg. Jaha. Som man placerar så. Och sedan så tar man sin vanliga spritspruta och garnerar på ett elegant sätt, på ungefär det sättet. Och det är riktigt, så blir den ju lustig och trevlig. Men sen så kan man också strössla på den. Och då har man en anrättning som är både aptitlig och ser trevlig. Den ser ut som vet du, gamle greve Eusenbach brukade säga. Han brukade säga att den ser mums ut på hela sättet. Det var ju också väldigt roligt. Jag har här en aladåb som just har stannat. Jaha. Vi kallar den här för aladåb på gökklockan. Vi ska se om den stannar. Där kom jag. Dels i... Nu har vi misslyckats så tillvida att, men vi ser ju i alla fall tydligt att det är en gökklocka. Det är en schweizisk rätt, eller hur? Det är en schweizisk rätt, jag har lärt mig själv den i Bern. Och den kan man också som sagt va, garnera på ett roligt sätt. Vill man sedan mäta kalorivärdet på den så tar man en kalorimeter. Och det tillgår så, man sätter in den och av på ett enkelt sätt. Vi är fantastiskt trevligt. Ni har det ordnat här. Korvarna då? Korvarna får ju inte fattas på ett julbord. Korven ska inte fattas på julbordet, det vet vi allihopa. Här har vi en större korv. Den kallar vi för den mindre korven. Den luktar. Och det här är poliskorv som vi kallar för. Den luktar. Den är utmärkt bra. Och ja, det går an att smaka själv här. Oj, ja. Den kanske var i lösaste laget. Men... Det var inte knackvurst precis, inte det. Nej, det var inte. Ett ögonblick ska jag ta och lägga mikrofonen här. Undrar, hör ni mig? Hör ni mig ändå? Hör ni mig ändå? Hör ni mig ändå? Hör ni mig ändå? Ja, jag kanske ska ta och gå över till den kanske viktigaste saken på julbordet. Gröten. Ha? I år ska det vara rapsgröt à la flambé. Och jag ska ge ett litet recept. För ungefär, vi säger person, ja, familj på 4-5 personer. Så går det åt, vi säger 2 säckar raps. Som man slår då i sin husassistent. På detta sättet. Det kanske räcker så där. Så jag får be redaktör att ställa upp den. Och så gäller det då att flambera. Och det gör man med att man använder så kallade flambéstickor. Som finns att köpa i... Tänk för det här! Så startar man maskinen och det tillsammans på detta. Det luktar gott, det är roligt att laga mat! Ja, då kan vi stanna det. Vi stannar, det är roligt att laga mat! Jag får inte säga det. Så ja. Ja, då har vi då denna spruta som för varje husmor kan i varje fall... Förlåt, det var rysligt. Men jag... Ja, jag kanske får önska en smaklig jul.